Hejsan alla glada och välkomna tillbaka till del 2 av Not So Berry Challenge Generation Grå. Här fortsätter vi med huset och här börjar jag bygga en liten plattform. För en sak som den här simmen tycker om är att sjunga. Så jag sätter upp ett litet stativ på en liten plattform och jag har bara höjt upp en liten ruta så att simmen borde kunna gå upp på den här rutan utan några som helst svårigheter. Och så ett litet fönster ut mot alla träningsredskapen och så lägger jag en utav spelets fulaste mattor. Det ser ut som ett lavagolv i vissa färger, men just nu är den grå och vit. Så det är väl den minst anskrämliga utav de här. Den röda går väl an på någon liten ruta någonstans. Men nej, jag gillar inte den där mattan. Men just nu så var den lite rolig, tyckte jag. Här inne håller vi på, som ni ser, med köket. Som går mycket i grått. Den där kylskåpet tror jag kommer ifrån föräldraliv. Jag tycker att det är väldigt gulligt det där kylskåpet. Det använder jag ganska ofta när jag bygger lägenheter. Jag vet inte varför jag trycker in det i lägenheter. Men jag gillar kylskåpet för att det har en sån här träram. Eller vad jag ska kalla. Runt sig. Så det ser ut som att man har puttat in kylskåpet i den här ramen. Det tycker jag är väldigt snyggt. Som ni kommer att se nu när vi är på utsidan om en stund så har glassmaskinen och popcornsmaskinen bytt plats och sofforna har fått en ljusare nyans. För det var här som sagt som spelet hade försvunnit. Jag hade inte sparat på ett korrekt sätt så att det var helt borta. Och här är en av de här små missarna då när jag försöker klippa ihop allt det här. Det höll på att göra mig fullkomligt vansinnig. Och som ni ser nu så byter jag. Det här är tredje ytterdörren vi försöker ha på det här bygget. Och nu försöker jag få till en liten framsida med hjälp av trappor. För jag kan ju inte sätta dit fler rutor. Och så sätter jag upp ett litet tak. Nej, det är inte tak. Träspjälor. Vet inte vad det heter, men det ska skydda lite. För utanför så sätter jag lite skor. Och här kommer komma en liten ovårdad buske. Jag gillar den där busken, men nu petade den in i huset så jag var tvungen att vrida lite på den. Sen så vill jag ju, som sagt, där hade jag ju ställt ett träd förut, men det hade ju också försvunnit. Så nu bestämde jag mig för att ha en pool istället. Det är ju bra när man vill bli idrottsman, för då får man ju upp träningsfärdigheten när man är och simmar. Men jag kunde inte låta bli att ha ett sånt där gulligt rött träd, för det kommer ju igen i hela den här snöiga bergenvärlden. Och det är ju väldigt snyggt. Rött är min andra favoritfärg. Som jag sa när jag gjorde generation gul, så är grönt min favoritfärg, sen kommer rött och sen kommer gult. Man blir så glad av gult. Jag tror att jag kommer tycka om att bygga generation orange sen. Om man får peta in lite gult också där. Ett ljust orange, det är också ganska gulligt. Men det kanske är för att jag är 70-talist. Och som liten så hade vi orange och brunt och gult i precis typ allt. Om jag tittar på bebisfotografier av mig själv så var det brunt och gult i alla mina virkade och stickade kläder som jag hade på mig. Men ja, så är det. Här fortsätter vi med köket och jag micklar ganska länge med det här köket. Men jag har ju satt in den där superbraiga soptunnan som är väldigt dyr. Men den sväljer ju alla sopor och så behöver man aldrig tömma den heller. För jag tror
inte att jag satte ut en soptunna. Fast nu när jag tänker efter en gång till så gjorde jag visst det. Det där lilla glittriga bordet tillsammans med några stolar får bli köksmöbel. Det bor ju bara tre personer här inne. Det här huset är väl liksom lite mer tänkt till när den här simmen har fått ett par barn och sen så ska ju hon ha tre olyckliga förhållanden innan hon hittar sin rätta. Så här så har hon inte riktigt hittat sin rätta än. Hoppsan, här gick ytterväggen också samtidigt, ja. Men det är ju lätt ordnat. Jag får inte riktigt till det. Huset är lite litet när jag gav flickorna så mycket plats. Så vi försöker dela av med en liten sån här halvvägg. För jag vill ju ha en liten vardagsrumshörna i alla fall. Även om det här inne inte behöver finnas någon gigantisk tv-skärm. Så kanske det kan vara rätt så skönt att ha bara en liten tv och något litet mysigt vardagsrum där man kan sitta och slappna av och hänga. Nu får i alla fall mamma lite tapeter och allt i mammas rum är ju grått. Grå säng, grå byrå, grå musikanläggning, gråa tapeter och gråa gardiner från paranormalpaketet. Jag vet inte om det också har att göra med att jag är 70-talist. Men jag gillar verkligen de där gardinerna med sådana här pärlor som hänger ner. Det var också någonting som var fruktansvärt modernt när jag var liten. Att man i alla dörrhål satte såna här små hängande pärlor på snören. Så att man gick igenom som en gardin när man gick in i sitt rum. Och hyggligt roliga leksaker ifall man hade en katt. Vill jag lova. Det hade vi ibland hemma hos oss. Men det var på modet att ha så när jag växte upp. Sådana pärldraperier. Och det har ju de här gardinerna lite pärlor i sig. Så det är väl därför jag gillar dem, antar jag. Nu blev det som sagt grått. Grått värre i hela det här huset. Och jag har ju förstått att man måste ju inte köra allt i den här färgen som simmen tillhör. Men jag gillar den där tapeten, den där gråa. Och nu är jag inne och fipplar i flickornas rum igen. Det var väl för att hänga dit en spegel. Och så kommer vi till lite växter. Den där växten tycker jag är väldigt söt. Den tar liksom upp lagom mycket utrymme och så är den lagom hög. Och här fantiserar jag mig att det är lite idolbilder på några stora blues-sångare och sångerskor. För att jag fantiserar att den här simmen tycker om att sjunga blues. Och här får vi en söt liten soffa som faktiskt inte är helt grå. Och sen ett av de här gamla tv-borden. Här blir det ju lite tajt om saligheten med att röra sig runt där. Men det är över en halv ruta. Så det fungerar faktiskt för simmen att gå där. För det har jag testat. Så flyttade vi på tvn lite. Och du ser, nu blir det ju bara en sån där liten skärm. Så man kan sitta och mysa. Och sen den där bokhyllan från träningspaketet. Jag trodde inte att jag skulle tycka speciellt mycket om den här bokhyllan. Men ibland är den faktiskt väldigt praktisk. För den är bara en halv ruta bred. Och så sätter vi dit lite ljus på den lilla tv-bänken. En liten klocka. Den där klockan tycker jag är väldigt snygg. Den använder jag ganska mycket. Den ser ut som en sol. Och så lite blommor med lite färg i. För att faktiskt bryta av det gråa lite. Och det gör ju den där bokhyllan också när man tar den i svart. Och så har den lite blåa inslag. Och så försöker vi hitta ett litet bord. Och det gick ju faktiskt väldans bra. Det kommer nog från den här Oasis Court Kit. Och så lite levande ljus därpå. Och så kommer den där söta lampan igen.
Jag vet egentligen inte varför jag tycker att den är söt. Det ser ut som den är gjord av ståltråd eller något. Väldigt hård och kantig och industriell. Ja, och som ni ser där ute nu så har både mattan och bordet försvunnit som fanns där förut. Men nu tror jag att jag försöker mig på att fixa tillbaka som det var från början. För nu kommer den där mörk gråblå soffan tillbaka igen. Och den gillar ju jag. Jag tycker den passar väldigt bra där. Och så hängde jag in en sån där lampa igen. Så kolla om jag har glömt någonting runt omkring. För och sen måste jag väl in och fortsätta pynta lite. Det är... Ja, nu tog jag det. Stenbeläggningen som finns där i uterummet till att lägga på den bakre altanen med all träningsutrustning. Jag tror att jag väldigt snart måste börja pynta. Och sen så har jag faktiskt en hel del bilder i slutet som jag har lärt mig ta nu. På något speciellt sätt med att trycka på någon kamera uppe i hörnet när man spelar på PS4. Så vad ska vi hitta på nu? En liten dörrmatta. Ja, den där är från Strangerville om jag inte har helt fel. Och nu var jag tvungen att sätta på Move Object för att kunna få den lite närmare dörren. Inte kanske världens smartaste att välja en ljus matta som man ska torka av skorna på. Nåja, den får vara där i alla fall. Och en liten gulaktig tavla. Och nu lite tvål som man kan tvätta händerna. Och en liten handduk som jag hänger upp där. Som man kan ha och torka händerna på. Eller på disk eller något. Och så gillar ju jag, ja den där tycker jag ju är så fasligt söt. Ifrån det nyaste kittet. Och den finns ju i en sån här silvergrå nyans också. Små teburkar som man har liljekonvaljer i. Det är så vackert. Och så lite knivar. Alltid bra att ha ovanför spisen när man ska laga mat. Så man kan skära till ordentligt med sina grönsaker. Och sen sätter vi in en sån här riktigt lyxig kaffeautomat. Jag har inte en sån hemma. Jag skulle inte ha en sån hemma heller för jag är inte så förtjust i kaffe. Jag är mer en temänniska. Men nu blir det lite mer växter. För även fast man tycker om idrott och sång och färgen grå så kan man ju ändå tycka om växter. Och här kommer även en temaskin, tebryggare. Så att den här simmen tycker väl kanske om både och. Och här försöker vi få till en köksmatta. Jag vet inte. Nej, mycket riktigt den där köksmattan försvann ganska fort. Och så flyttar vi lite på den där tavlan och så hänger vi upp små söta vägglampetter ifrån magins rike. De ser ut som små söta insekter. Och så lite tavlor på väggarna i mammans rum. Eller ytterligare tavlor, för hon har ju redan sina idolbilder. Ska vi se om vi sätter upp. Ja, nu är det lite lampor på utsidan. Och där hade vi ju förut ju såna här små söta ljusslingor. Men det hade ju jag ju glömt bort. Och nu försöker jag ju göra om det där fina kring trädet. Men det går dåligt. Och jag är, om jag ska vara riktigt ärlig, väldigt trött på den här inspelningen när vi har kommit hit. Så jag vill mest att den ska vara slut. Nu går vi igenom igen och kollar ifall det är något mer jag ska pynta. Och mestadels är det väl tavlor lite nu som är kvar, tror jag. Jag hoppas verkligen att ni har stått ut med att titta på det här bygget som har varit så ofantligt struligt. För nu kommer jag skapa den här lilla simmen som ska vara i det här huset. Och jag döper henne till Amanda Gray. Och nu sätter jag faktiskt dit hennes riktiga egenskaper.
att hon ska vara grisig och sportig och gilla musik och vilja bli en bodybuilder. Men det där är inte så som Amanda kommer se ut. Jag tänkte mycket på Jack när jag gjorde den här simmen. Jack som är pappa till Amanda. Jack från generation 3, gul. Han var ju blond, blåögd. Och nu kommer även Amanda bli blond och blåögd med gråa kläder. Jag tänkte faktiskt inte på att man även i hår skulle ha den här färgen grå. Så jag glömmer bort det också. Jag tror att jag måste börja ha en sån här liten lista som jag ska följa. För att jag ska klara av att göra korrekta saker. Men det här är i alla fall Amanda Gray. Otroligt söt sim. Och nu kommer det alldeles strax bilder. Stillbilder. Och då vill jag bara tacka för mig. Och säga tack för att ni alla har tittat. Klicka gärna på tummen upp. Det skulle göra mig väldigt glad. Ha det bäst. Hej då.